Oavsett om du använder din dator, surfplatta eller smartphone är det enkelt att logga in på Specmas webbshop och beställa dina artiklar. Design och layout anpassas automatiskt till den enhet du arbetar med. Webbshoppen är byggd med en katalogstruktur som gör det enkelt att hitta det du söker. Med några få klick väljer du den produktgrupp du letar efter. Använd sedan filtreringsfunktionen för att hitta just den vara du vill beställa. Du kan välja ett eller flera filter och på så vis enkelt begränsa antalet varor som visas i sökresultatet. Om du vet exakt vilken typ av artikel du letar efter kan du skriva produktens namn eller artikelnummer i sökrutan. Du kan också använda sökrutan för en bredare sökning, till exempel pumpar, och sedan använda filtret för att hitta just den pump du behöver. När du hittat varan du söker anger du hur mycket du vill beställa. Denna symbol anger om varan finns i lager eller om du bör kontakta oss för mer information om leveranstid. Klicka sedan på kundvagnen för att granska din beställning. När du har angivit leveransinformation och referensnummer slutför du din order genom att klicka på Godkänn beställning. Här kan du nu se och skriva ut din orderöversikt. På sidan Mitt konto har du en samlad översikt över din användarinformation, beställningar och fakturor. Om du ofta beställer samma produkter kan du lägga till artiklar i din favoritlista genom att klicka på stjärnan. Varorna är nu ännu enklare att hitta nästa gång du besöker webbshoppen. Du är naturligtvis alltid välkommen att kontakta oss om du har frågor.